Och nära centrum i Norrätt här, den närmaste fina bymiljön som finns, det är ju Åkerö. Vi har ju åkt över bron nu där på södra sidan. Och här finns den gamla fina bykärnan intakt med sina gamla bondgårdar. Sen är naturligtvis Åkerö är ju ett betydligt större idag med kolossalt många fler nya hus och villaområden och så, för det är ju ligger så nära här så att det har varit attraktivt att bygga på de gamla åkermarkerna här. Så att byns mönster och storlek idag är ju inte som den gamla har varit, utan det är ju när det växte ut åt alla håll då. Men den gamla kärnan här, den är ju väldigt, fortfarande väldigt intressant. Och vi har ju Majstångsplatsen här då, som sig bör då i en trevägskorsning i byn här. Och tillsammans med byalaget här så har vi från kulturförvaltningen då deponerat ett herrebrev här från 1600-talet som vi har ställt upp här. Ja, här har vi herrebrevet och det är ju ett väldigt kraftfullt herrebrev det här. Ståtlig byggnad från 1600-talet, och man ser till och med här då själva underpallningen här med stolparna att det är 6 stycken stolpar, alltså det är en dubblering i mitten här också. Så att man ser ju här liksom att det är verkligen påkostat och stabilt. Och det är ju den här konstruktionen då som jag nämnde om igår. Den luftigheten här, att luften kommer in under byggnaden så att du har aldrig fuktproblem i det här. Och man har den här konstruktionen med de här stolparna och det här som vi kallar för mushyllor. Så att när möss och råttor kommer och klättrar upp här så kommer de inte längre än upp hit. Därför att man kan inte springa runt upp och ner och komma upp här, utan det är de här 6 stolparna då som är liksom enda kontakten med marken då. Sen har man alltid också själva ingången, har man inte som nu att man har en trappstege där som står uppfälld, utan den ställde man dit då när man skulle gå in i herrebrevet, för när man hade matvaror i det här då. Och sen ser man ju konstruktionen här med oerhört grova golvet som finns inne i herrebrevet, där man ser ändarna på golvplankorna här. Och om vi tittar under här så ser vi liksom också att det är halvstockar, runda halvstockar. Så att det är oerhört stabilt, och det här var så man byggde då och gjorde på 1600-talet. Så här grova träd och grova plank går ju knappast att få tag i idag. Så det är ju verkligen en, och det var som jag sa igår också, det här med timmer och trä, att förr det fanns ju hur mycket material som helst och trä och snickra och bygga ett tag, så att det var liksom ingen brist på det. Man kunde liksom ta till grova dimensioner när man ville bygga såna här gedigna timmerhus. Knutningen här, det här som jag nämnde om igår också, den här lutande knuthaken, att det liksom man ser, och de här halsningarna så här, som man ser liksom att det är en ålderdomlig timringsteknik. Man har en kombination här utav olika knuttyper i samma byggnad, och det vet jag att det förekommer i äldre tid, och väldigt mycket i Västerdalarna så lever rännknuten kvar väldigt länge, men att man så att säga låser då vissa stockvarv med ett underhak så här, som gör att du låser konstruktionen då. Och just det att man kan använda olika knuttyper i samma byggnad då. Men senare när man byggde timmer så är det i princip så att man har alltid samma knuttyp genomgående på alla stockvarv.
Och det här är ju då ett långsides härbre. De flesta härbren som finns här i Leksand är gavelhärbren, alltså att man har ingångarna på gavelsidan då. Medan då långsides härbret som byggnadstyp är den äldre typen utav härbren. Och det här är ju då ett dubbelhärbre som man ser. Det är alltså dubbla dörrar här. Det finns en mellanvägg här inne. Och här har vi själva dörrarna och det ser man liksom också den här väldigt ålderdomliga sammanställningen då när man har två dubbeldörrar så här. Dels det här mittposten här som är väldigt bred och gedigen och stabil. Den är liksom lite facetthuggen så här så att det är en ås i mitten här. Sen har man facetthugget det på det här sättet. Och det är en typisk ålderdomlig byggnadsdetalj. Och likadant det här att man har ovanför dörren så har man i rundtimret och fasat av en platt yta så här över båda dörrarna. Och på den här ytan har man ristat in kors. Och det är liksom också en sån här sak då att man har så att säga helgat huset åt det kristna guden då, alltså mot de hedniska makterna på samma sätt som vi tittade på de här skyddsbränningarna. Att när huset är färdigbyggt och man ska se till att hålla bort onda makter som ska förstöra matvaran som finns där inne eller man har sängplats så här, så ristar man in kors ovanför båda dörrarna. Och här står liksom också ett årtal. Det står 1600, sen är två nollor. Jag vet inte om de menar 1600 eller om det har vittrat bort en del här. Det är i alla fall ett årtal från 1600-talet. Och här står också ett årtal 1750. Och även över den här andra dörren här så ser man att det är en att det är ett kors inristat här. Fyrdubbelt kors. Jag vet inte om det där korset heter något särskilt, men det är i alla fall en markering just för att en rit, alltså för att hålla bort de här onda makterna i byggnaden då. Och sen är det en mellanvägg, så att innanför den här mittposten här, stora mittgåten då, så finns det en mellanvägg som delar av det här stora härbret, så att det blir ett dubbelhärbre eller en dubbelbord. Och, nu står vi inne här och det är mörkt här inne då naturligtvis eftersom vi har så en väldigt liten ljusöppning. Men här inne själva ena avdelningen och vi ser på golvet här då på ovansidan att nu är det lite smutsigt här eftersom det här inte används då. Men de här stockarna, golvbjälkarna, de är ju inte sågade för man sågade inte sånt här på den tiden utan de här är täljda så att man får en slät yta. Likadant man ser på stockarna här också att de är täljda med yxa. Så att på den tiden så flattäljde man plankor med yxa. Yxan var ju ett verktyg som man använde till allting. Såg var någonting som inte använde så mycket på 1600-talet för att man kunde inte tillverka sågar så att de var lätta verktyg att arbeta med utan det har kommit betydligt senare där. Så att yxa, olika typer av yxor använder man i princip till allting. Sen har vi en avbalkning här. En sån här för förvaring då utav spannmål. Sen har du säkert sett andra, man ser ju skåror i väggarna här liksom andra indelningar och man ser upp efter väggarna finns det ju här till exempel finns det ju också urhuggningar för en högre in plankor då. Och sen likadant som man alltid ser också i gamla hus, olika flyttmärken så här. Alltså byggnaden har plockats ner och satts upp på nya platser då, flyttats på. Då har man alltid flyttmärken på insidan av väggarna. Här borta ser man också flyttmärken då. Ja, i alla byarna
runt Leksand här så är det ju de gamla timmerstommarna och bostadshusen. Man bygger ut dem på olika sätt med vårt moderna sätt att bo om man vill ha nya, mera boendeytor och så vidare. Så att det blir ju lite utbyggnad som inte stämmer riktigt med den gamla byggnadstraditionen då. Men det är det som har hänt under 1900-talet. Men det är en blandning av gammalt och nytt här, och det är en blandning av nya sätt att leva och bo och sen också gamla traditioner. Till exempel nu den här gården som ligger då precis granne med det här herbret från 1600-talet, så har man satt upp en bröllopsmalla för paret som bor här, Karin och Henrik. De har gift sig den 30 augusti 2003. Och det här att sätta upp sådana här bröllopsmallor, det är en väldigt gammal tradition här i Siljansbygden och överhuvudtaget i Dalarna. Och den förekommer ju ändå här och var, men liksom det blir färre och färre sådana här bröllopsmallor som man sätter upp då. Ja, vi har åkt runt Österviken och nu har vi kommit till Karlsarvet. Och här har det ju från början varit öppna åkermarker ner mot Österviken här. Och det har man ju då under 1900-talet här bebyggt med timmervillor ute på de här öppna åkermarkerna. Och det är på det viset som landskapet i vissa partier väldigt mycket förändras. Att man tappar utblickar i landskapet över de här öppna markerna. Och istället får man då glesa villatomter som ser ut på villabebyggelse under 1900-talet, men byggda då med timmervillor som följer så att säga villatypen då, men gjort utav timmer. Och det är ju liksom någonting mitt emellan de äldre traditionerna vi har haft där, hur man har byggt, och sen moderna traditioner och hur man bygger under 1900-talet. Men byggnadsmönstret och landskapet förändras ju väldigt mycket. Nu kommer vi in i en äldre parti här där vi har gårdarna ligger tätt som de gör i byarna då. Så att det är ju väldigt skillnad på det här moderna sättet att bygga i landskapet och de gamla bymiljöerna. Och det är det som gör att vi är väldigt aktsamma om att kunna bevara de här gamla bykärnorna intakta då, och inte släppa fram villabebyggelse i öppet odlingslandskap överallt. Utan man har vissa partier, vissa byar som är väldigt viktiga att bevara. Vill man inte ha sån här randbebyggelse utav villor runt omkring det, för då tappar man bort själva bykärnan och själva den här täta byklungan i det öppna odlingslandskapet. Ja, och sen efter Karlsarvet så kommer vi till Västanvik då, som är en riktigt intressant by där man har den gamla täta bykärnan kvar som snart dyker upp bakom björkridåerna här. Och där har man inte släppt fram villabebyggelse mellan själva bykärnan och Österviken då, vattnet, utan här har man försökt att bevara det här typiska mönstret i landskapet, att man har den här täta bykärnan. Här kommer den, själva Västanvik. Vägen går igenom precis nedre delen av byn här. Passerar vi en liten farlig kurva här genom byn. Det är svårt med trafiken här. Och sen åker vi. Snart är vi på väg ut ur bykärnan redan, och då har vi till höger här så har vi Österviken och de åkermarkerna ner mot Österviken. Och på de här markerna neråt här nu, det här partiet, där vill vi inte ha någon villabebyggelse som förstör kontakten mellan själva bykärnan och vattnet. Sen har vi Leksands kyrka på andra sidan Österviken här också, så att man har hela det här typiska kulturlandskapet här bevarat. Så nu är vi utanför den här gamla bykärnan och kommit till ett varierat landskap där det är utspridda gårdar och små åkerplättar och skogsdungar, och vägen slingrar sig fram här.
landskapet idag är väldigt mycket mer igenvuxet än vad det har varit tidigare. Det är kolossalt mycket mer lövruskor och björkar och träd av olika sorter. Förr var ju landskapet mycket mer nerbetat och uppodlat. Man tog ju vara på varenda grässtrå som växte förr i tiden då. När det var smått om foder åt djuren. Ja, här har vi Grytnäs by. Kommer in här mellan uteslängorna. Som vi gör i de flesta Leksands byar. Här har vi en särskild anläggning, hälso- och friskvårdscenter, Masesgården. Och här är ett exempel på den här nationalromantiken. Hur det har blivit överdrivet, den här gamla folkkulturen. Hur man har satt in blyspröjsade fönster. Man målat kurbitsar på fönsterluckor som inte i storlek passar till själva fönstren. Man har liksom styrt ut byggnaden lite för mycket då, av kronskorstenar och allting. Så att det är ju inte någon, om man kallar det för äkta dalakultur, utan det är, man har skruvat till den lite extra så att det har blivit turistkultur utav det hela. Och det finns ju nedslag utav det i byarna här, och framförallt så finns det oerhört mycket av det i Tällberg. För där har ju turismens vagga stått här i Leksand, så där har den här turistkulturen verkligen fått blomma ut. Och det tiskeligaste. Ja, nu är vi på väg ut på Storön i Byrviken här i Siljansnäs. Och det var egentligen där som själva det här ladeprojektet började. Här har vi också en av våra skyltar då, om det här området. Och för det här är också ett naturvårdsområde. Och här gjordes en skiftesreform på, jag tror det var på 50-talet. Där man delägarna fick sina nya skiften då utlagda. Och det fanns ett 25-tal lador här, för det här är ett stort område med slåttermarker. Och i princip nästan alla de här ladorna blev bortflyttade efter det här skiftet. Men man visste hur det hade sett ut här, och man ville då restaurera det här landskapet igen till ett fint naturvårdsområde och ett slåtterlandskap. Så att ladeprojektet betydde då att vi flyttade tillbaks lador ifrån andra, från, som har flyttats ut i Siljansnäsbyarna på sina gamla platser här. Så att nu finns det, jag tror det är 26 lador här på Storön igen i det här slåtterlandskapet. Och det blir ju en helt annat intryck här när man får tillbaks de här små höladorna på sina gamla grunder. Och här har man också till viss del återanvänt ladorna igen i när man slår höet här och använder det för djure, foder för djuren då. Man har liksom också hållit på med lite äldre traditioner och sätt att bruka landskapet här också. Och man har djur i bete här för att upprätthålla öppenheten i det här landskapet då. Så att det är ett samverkansprojekt kan man säga, både mellan kultur- och naturvårdsenheten. Ja, på Storön här så finns det ett parti med lite gammaldags vild skogsnatur och ett parti med klippor och stora stenblock här. Och härifrån har man också en fin utsikt över Byrviken, en liten stig man kan gå hit och uppleva den här lite trollskogen som finns här. Och när vi står här nu så kan man blicka ut då över Byrviken
Och vi har en liten ö framför oss här. Det här är Storön då som vi är på nu. Och då kallas den följaktligen för Lissön. Och det är en ö som har är en slags gravholme, därför att där finns det gravar ifrån järnåldern. Människorna som bodde här då på Näs på den tiden, för det här området har ju koloniserats under järnåldern, tror vi. De har alltså gravsatt sina döda ute på den här lilla ön. Så att det är ett fornlämningsområde idag. Man finns alltså små runda stensättningar på den här Lissön. Så man kan stå och titta ut över här. Och det är ju inte så här många ställen finns ju inte i Leksand där man har lite mera vild skogsnatur och man får fina utblickar över landskapet. Och här är norra spetsen utav Storön när vi har kommit ut ur den här vilda skogspartiet. Och här är det mera slåttermarker och här finns det får i bete sommartid. Och här är det också ett antal lador som vi då har renoverat och sett till att de har fått bra plåttak och att grunderna är upplyftades på stenar så att inte timmervarven ligger emot marken. Så att de här ladorna, de är återplacerade här på sina gamla platser och är tänkt att de ska vara kvar i det här landskapet framöver. Och en av ladorna, den längst till höger nere som är påbyggd på sidan, det är en riktigt gammal timmerstomme på den. Det är svårt att säga vilket århundrade, men det kan vara 1600-tal i den där byggnaden. Så att det här är ett litet fint ålderdomligt kulturlandskap som man försöker bevara. Och som sagt var, det är ju naturvårdssidan på kommunen som har hand om det här. Och man vill väl att större delen av Storön ska vara ett naturvårdsområde för framtida bruk och pedagogiskt kunna visa på hur slåtterlandskapet och hur de äldre traditionerna i jordbruket ska kunna visas på här då. Ja, här är en av ladorna. Det här är en typisk enkel hölada där man då har byggt själva ingångsdörren emot den ena knutkedjan. För då har man stöd av den, av gåten här. Behöver inte göra två gåter på gaveln så här då. Och här ser man ju då att det är en typisk lada just eftersom stockarna ligger bara staplade på varann och det, ofta är det lite luft emellan så här, så att det blir luftigt när man förvarar höet här inne. Det är alltså inte som en riktig timmerbyggnad där man då försöker att få stockarna täta mot varann. Där man liksom också när man timrar då med sina timmerdrag ser till att hugga ur stockarna så verkligen stommen blir tät. När man bygger då en enkel hölada då gör man tvärtom. Det är bra om det blir lite luft emellan stockarna. Och det här är en typisk sån hölada då med gamla rundtimmer. Om man tittar in här så ser man springorna i väggarna så här va. Att det är, luften kommer in då så att det blir höet ligger här torrt och fint. Ja, när vi har renoverat de här ladorna på Storön här, då har vi letat på de gamla platserna där det har stått lador och flyttat tillbaks de här byggnaderna och sen också renoverat det som fanns kvar då. Men vi har ju inte fått lador på alla platser utan det finns ju en del gamla grunder som är kvar där vi inte har gjort någonting. Och här har vi till exempel hittat nu i buskarna en sån. Så här är det ju en gammal rutten lada som har stått och här ser man ju liksom resterna utav den då. Om man trampar ner här så ser ni hur den här ladan har stått här. Och så här ser det ut alltså när man inte tar hand om de här höladorna. Då försvinner det in i grönskan på det här sättet. Här har man ju de nedersta stockvarven ligger ju här. Man trampar runt här så ser man ju också exakt storleken på det hela.
Titta, har det kommit fram här. Oj ja. Titta, nu har vi hela ladans omfång här. Och så här är de flesta lador nu i byggnaderna runt omkring som det har skett. Alltså, ja, med det som vi har lyckats rädda i det här projektet, det är kanske en tiondel av alla hölador, medan då 90% har fått skatta åt förgängelsen. Antingen att man har rivit dem och eldat upp dem, eller de bättre stommarna har man kunnat återanvända till bodar hemma på gårdarna. Men väldigt många blir bara lämnade åt sitt öde så här, så att det får stå och ruttna ner och försvinna in i grönskan och återgå till moderjord, om man säger så. Ja, vi kommer in i byn Alvik, eller Alvik som de säger. Och här var ju förr då en väldigt livaktig by när all trafiken gick igenom här på 1800-talet ifrån Siljansnäs. Sen la man om och byggde Fornbybanken och drog en bro mellan Fornby och Sundsnäs. Så att i princip hela trafiken gick på andra sidan av Byrviken. Då hamnade de här byarna Alvik och Almo lite grann vid sidan om. Men man har ju haft affär här ända in på senare tid och olika verksamheter har ju förekommit här som snickerier och så vidare. Så att det har ju ändå varit en viss verksamhet här. Men genom att det hamnar lite vid sidan om så har ju också hela byn konserverats på något vis. Det finns väldigt mycket fina gårdar och fin bybebyggelse här när man åker genom byn då. Vi kommer alldeles strax till den Majstångsplatsen här. Och här har vi också en av de avvikande byggnaderna i byn. Det är den gamla affären här som är uppförd av tegel. Och den nyare affärslokalen som ligger också i närheten här som är stängt nu då sedan några år. Annars så ligger gårdarna här på samma sätt som i andra byar i Leksand och väldigt tätt tillsammans. Och ibland så har man ett par härbren som står utanför gårdkärnan som vi ser här till vänster när vi åker förbi. Och det är fortfarande så att i den här kärnan utav byn här som åker igenom, så är ju åkermarken nedanför mot Byrviken helt ograverad. Man har inte lagt ut några, har inte fått bygga några hus där eller någonting, eller de har inte växt igen utan de är fortfarande öppna. Så att man har den här öppna kontakten mellan byn och vattnet här. Vi kommer alldeles strax här, nu står det bilar i vägen här, den här fina utsikten man har över sjön här och åkermarken. Och det är det som är det viktigt också när byn ligger i landskapet, att man har den direkta kontakten mellan den öppna marken och vattnet och byn och skogen bakom. Det är det som ger att man har bevarat karaktären och identiteten för byn då. Här kan man se mer av det här, uppleva helheten i landskapet här då. Och sen har vi också, som vi ser, den visuella kontakten med hela Siljansnäs bygden, byarna som ligger efter på Björkbergets sydslutning med kyrkan i mitten här borta då. Och även här nere står det några lador som har varit med i ladoprojektet som vi har renoverat. Och så har vi ju Storön där nu som vi ser bortanför inre delen av Byrviken då. Sen glesar det ut det här gamla bykärnan och här finns det några
lite halvmoderna villor och gårdar. Annars så tar byn egentligen slut här och vi kommer alldeles strax till grannbyn, Almo. Till skillnad då från Alvik som är en enda stor utsträckt bykärna så består Almo av två bydelar. Det första vi kommer till det är då kallas för Backen. Där ligger gårdarna då uppkrupna på en hål i landskapet, alltså en liten kulle då. Väldigt tätt byggda och där ska vi titta på någonting som är speciellt och som bara egentligen bara finns kvar här i Almo i vår tid men som har funnits även på andra håll. Det är att gårdarna ligger så tätt ihop uppe på själva hålen här så att man har klumpat ihop herbrorna till de olika gårdarna på två platser i byn. Därför att det har inte funnits plats att ha några herbren utanför gårdsbyrkanten för respektive gård utan man har fått lov att lägga ihop dem i två stycken mindre klungor. Och de här herbrorna är meningen att man ska byggnadsminnesförklara nu som för att försöka bevara den här karaktären då som har funnits på i en hel del byar men som det är bara här i Almo som det råkar vara kvar så att vi ska stanna till lite grann och titta på de här herbresklungorna. Ja, det finns alltså två herbresklungor. Det här är den ena. Här har vi fem stycken herbren som står väldigt tätt ihop. Man ser ju här om man går in emellan byggnaderna här hur tätt de står. Just för att man ska utnyttja det här lilla utrymmet som finns här i byn. Och vi har ju nu då gjort vissa åtgärder här för att se till så att de här byggnaderna kan stå kvar här. Därför att det är alla de här olika taken, takvinklarna, vad som händer när det regnar och vatten rinner på taket så har vi satt upp nya takrännor här för att leda bort vattnet och vi kommer att hänga ner kättingar som leder ner vattnet mot marken. Då. För annars kan det lätt bli skador här när byggnader står så här tätt ihop med varandra och man har ju förut satt upp masonitskivor här som vi ska ta bort som skyddar ifrån det här då. Och det här är alltså ganska intressant just att man har klumpat ihop herberna på det här viset och liksom just att de här är så pass opåverkade som de är nu. Det är bara ett herber som man har satt in i ett lite större fönster. Annars så är de ju helt intakta som byggnader då. Så att på det viset är det väldigt intressant att ha det kvar som ett pedagogiskt exempel på hur man har gjort det äldre tid för att utnyttja marken i byn. Och att för att var och en behöver ha sitt herbre att förvara maten i. Ja, på den här bykartan här så ser man hur backen ser ut idag. Täta klungan av gårdar, hur de ligger tätt ihop. Den klungan vi tittar på nyss, det var de här fem herbrorna. Och nu står vi vid den här klungan, fyra stycken herbren till här. Då kan man tänka sig att förr i tiden så var ju de här gårdarna ännu mera byggnare på gårdarna. För det har ju glesats ut under 1900-talet. Den gård som ligger närmast den här klungan, det kan vi gå in och titta på gårdstunet. Därför att den är fortfarande helt fyrkantbyggd. Och man kan tänka sig att alla de andra gårdarna också var så här fyrkantbyggda då. Och alla de här ljusa byggnader, markeringar, det är bostadshus och de svarta det är uthusbyggnader. Så att på det viset kan man få en föreställning om hur tätt det var på hela den här själva kullen här. Där alla gårdar skulle samsas som en väldigt liten bostads, eller en liten areal. Och sen ligger åkermarkerna runt byn då, på alla sidor. Så att här har vi de här fyra herbrorna. Och det har vi då ett gavelherbre. Det som vi ser här är ju ett långsidigt herbre av rundtimmer. Så att det här är ju har ju ganska mycket år på nacken då. Om man går in här och tittar emellan herbren så kan man liksom också
se då hur tätt knutkedjorna ligger emot varandra här. Och man kan liksom också titta på de olika herbernas olika typer av knutkedjor. Man kan liksom också konstatera då att när man har timrat upp det här herbret på den här platsen så har man lagt in tre stycken stockvarv här nere utav en yngre karaktär än fortsättningen uppåt här. Därför att man ser ju de här, det här är en annan typ av knutning, alltså att man ser de här sneda haken här uppåt, härifrån uppåt, och man ser liksom också att stocken tar slut en bit in, medan då de här tre knuthaken, det är en modernare timring med rakt hak så här, va. Så att det liksom ser man liksom också när man har flyttat timmerbyggnader och återuppfört dem, så har man ju kunnat lägga in nya stockvarv och nya stockar undan för undan. Så att alla timmerbyggnader är inte homogena så att de stommen är utav samma ålder rakt igenom, utan man har alltså, när man har flyttat dem vid olika tillfällen, så har man kunnat komplettera dem med nya stockvarv. Vi ser också på den här herbret som du, den här kedjan nerifrån upp är ju väldigt homogen med de här sneda haken. Man ser ända tills man kommer upp dit med de översta stockvarven här uppe. Det är också, har man också kanske ökat på höjden på herbret och lagt till nya stockvarv. Och där ser man liksom också att det är annorlunda timring på översta delen där då. Så att på det viset kan man studera de här husen också och försöka komma underfund om hur gamla de är och när man har flyttat dem och hur man har ändrat dem. Man ser ju oftast också när man går in i dem då att det finns flyttmärken från olika omgångar där man har flyttat husen. Det var det här med möss och råttor som inte skulle kunna ta sig in i herbrena då. Väldigt ofta så har man den här konstruktionen att man har en sten som man kliver på. Sen finns det ingen, utan man får lov att kliva upp hit. Därför att mössen inte ska kunna ta sig upp här. Man kan inte ha en trapp som står kontinuerligt här, för då är det ingen vits med det här stolpunderredet. Eller också har man en sån här lös liten trapp som man går upp och när man använder. Och sen när man inte använder det här, då tar man bort den här. Ställer man bort den så att inte mössen kommer upp där. Så att det är liksom det andra alternativet då. Det var det, ja, när man ursprungligen använde det här. Men i vår moderna tid, då är det inte lika noga. För att det är inte säkert att man har någon matvaror i det här. Utan man har ju liksom andra saker som inte är liksom intressanta för gnagare och råttor och möss och så. Ja, alldeles intill den här herbresklungan nu med fyra herben som vi har tittat på, så ligger den här bevarade fyrkantbyggda gården, och där man har alltså byggnader på alla fyra sidor runt gårdsplatsen. Och för att kunna ta sig in då på gården så måste man ha sån här portlider där man kan komma in. Så, och det här är ovanligt att de här fyrkantbyggda gårdarna finns kvar idag. I Sverige kan jag säga då att det är här i Dalarna och speciellt i Siljansbygden som det finns sådana här gårdar kvar. Det kan finnas en eller två i varje by. Kommer man till grannlandskapet som till exempel Härjedalen, så finns det en eller två fyrkantbyggda gårdar i hela landskapet. Och likadant när man kommer till Hälsingland. De här stora hälsingegårdarna, de är ju inte byggda som fyrkantbyggda gårdar egentligen, utan där har du en annan karaktär på dem. Så att den nordsvenska gårdstypen som det här heter, så är det egentligen här i Dalarna som det än idag finns kvar. Och här ligger en sån här helt fyrkantbyggd gård som vi kan gå in genom portytor och se hur den ser ut. Ja, vi kommer in genom portlidet, så har vi till vänster på den här gården då själva bostadshuset som är en parstuga. Bredvid den i vinkel är det en källarstuga där man också har boendeutrymme. Och sen är det portlider ner till nästa gård. Och i portlidret intill så är det stallet. Och sen den här murade delen som står i vinkel mot stallet, det är själva fähuset då, där kossorna och kreaturen höll till. Och sen den här svarta porten och byggnaden till höger här, det är foderladan. Där man hade foder då till djuren, både korna och även till hästen då kunde man ha. Och här har vi foderladan, och sen har vi då portlidret som vi kom in igenom. Där alldeles ovanför där herbrena står.
Och sen bredvid där så är det en förrådsbyggnad. Det är också en gammal parbod här man kunde förvara kläder och matförråd. Och därintill så står slipställningen när man ska slipa liar och allt annat som skulle vara vasst i jordbruket. Och bakom där så är det en vedbod som man ville ha nära till hands. För att det gick åt väldigt mycket ved och hålla det varmt vintertid i bostaden. Så att det här är grunduppsättningen av byggnader på själva gårdsfyrkanten. Och sen som sagt var så ligger ju härbren utanför och även man hade en gårdsmedja till gården. Och här har vi ju en viktig byggnad på gården förr i tiden innan modernligheterna kom. Och det var ju dasset. Och här har man inrättat ett väldigt fint litet dass på den här gården. Och det är ju utstyrt som det brukar vara. Man har målat lite fint och man har satt gamla fina bonare på väggen. Och här står det att man ska alltid använda Volvo i jordbruket och även i skogsdriften som vi ser till vänster där. Och här har man också kommunikation då med dyngstan som finns bakom. Så om jag går och öppnar den här lilla dörren här så kan du följa med in här. Kommer vi in till dyngstacken egentligen. Nu är det utstädat och fint där, för det var ju länge sedan det var några djur på den här gården. Men man har ställt in dyngkärran här och såningsmaskinen. Det var ju redskap som behövdes på gårdarna förr i tiden. Och det var väldigt ofta också att man byggde in dyngstacken så här med ett skyddstak. För nu, annars så ligger det här ofta ut mot vägen då. Och sen har vi själva dynggluggen här in till fähuset. Och där kan vi ju se till vänster fortfarande att en stor del av inredningen finns ju kvar här där korna stod i sina bås och hade sina små vattenhoar. Och på samma sätt som vi såg i den här inredningen uppe i Brända att det är vitkalkat på väggar och tak. Och även den här fähuset är ju då murat med tegel, sen har man vitkalkat medan det då är ett trätak på det här. Ja, nu åker vi ifrån bydelen Backen i Almo och över ett åkerstycke här så ser vi den andra bydelen som egentligen är den större delen av byn. Där har man haft problem med själva vägen genom byn för den slingrar sig mellan gårdarna och det är tvära kurvor där som man har funderat på att man ska dra om vägen här, men det verkar som det ligger långt i framtiden. Redan på ekonomiska kartor från 60-talet så har jag sett att de har skissat in på en annan sträckning av den här vägen mellan bydelarna så att man ska slippa åka in i den här täta byklungan vi kommer in i här nu. Och även i den här bydelen finns det ett par stycken fint kringbyggda gårdar bevarade. Så att de här Sillasnäsbyarna är väl de finaste egentligen som vi har. Här ser vi också de här traditionella uthuslängorna mot vägen, mot bygatan. Majstångsplatsen här, tredelad korsning. Sen tvär 90 graders kurva här, svänger vi norrut mot Mora, går vi den här vägen då.
här tar byn slut. Nu åker vi in i skogen, stora storskogen mot Mora. Ja, nu står vi uppe på Björkberget här och skådar ut över Siljansnäsbygden. Och vi har ju Byrviken i fonden här. Och det är Granberget som syns i bakgrunden med sin slalombacke. Och mitt i Byrviken ser vi ju Storön där vi var tidigare. Och innanför Storön så heter vi, är det Alviken och byn Alvik. Alvik ligger ju i slutningen ovanför det, där man ser gårdarna på rad mot skogen och man ser åkrarna ner mot viken där. Och sen har vi kyrkan mitt i bygden och byarna som ligger i slutningen här. Och det här är en söderslutning och det har ju alltid varit så att Siljansnäsbygden varit känd för sina fruktodlingar. Det är mycket körsbär och olika fruktträd som har frodats här i långliga tider. Det var ett stort öppet område med åkrar bortåt här och där det finns också fortfarande kvar en hel del lador spridda i det här landskapet. Och en hel del av de här ladorna har vi också varit och renoverat då i det här projektet. Och sen ser man ju de stora skogshaven som fortsätter med sina fäbodbygder långt bort i fjärran. Själva centrum här i Siljansnäs, det är ju väldigt brokigt och oregeligt på något vis. Det finns liksom ingen mönster eller ingenting att ta efter här, utan här är det ju färger och material och former precis hur som helst. Här just kring kyrkan har det inte varit så mycket gamla bondgårdar heller, utan det är ju, har det varit mest åkermarker här. Byrviken är nere. Näsbyggebyn var där man hade
kyrkbåthusen när man, på den tiden när man åkte kyrkbåt till Leksands kyrka. Sen på 1860-talet då fick de ju egen sockenkyrka här i Siljansnäs. Det var ju då sockenen bildades här. För dessförinnan så hörde det ju till Leksand. Och då behövde man inte längre åka kyrkbåt till Leksands kyrka, för då hade man egen kyrka här. Men det är Fornby, det är liksom att man är väldigt gammal by, så Fornby, det är, måste ju gå ett antal hundra år innan du kan kalla det så, va? Hela den här banken, den är ju byggd för hand då, med att man har kört hit och fyllning med häst och kärra, häst och vagn då, tippat av och byggt på undan för undan. Jag tänker att den här var alltså revolutionärt egentligen, 1890. Ja. Att man har kortare vägen. Ja. Det blir mycket kortare, bättre väg på en gång. Mycket diskussioner när man byggde den här högbron i Noret med sina fem valvbågar på 1920-talet. Det var mycket diskussioner då om hur stor man skulle göra den bron och hur bred man skulle göra den. Därför att man tyckte att man byggde den alldeles för, kostade på väldigt för mycket pengar. Man byggde den som man gjorde. Den var, jag tror, 5,3 meter bred själva vägbanor, och ingen förstod liksom varför man skulle behöva en sån väldigt bred bro. Så att det var diskussionens våg och gick fram och tillbaka innan man byggde den så. Det är ju, hade man byggt den smalare som många andra ville göra, då hade den inte kunnat användas idag. Nu kan den inte nöds användas för mötande trafik, även med dagens breda fordon då. Det är ju utvecklingen också som gör att det, man har en helt annan syn på saker och ting.